Vad heter Egon Benny och Kjell till efternamn? Egon Olsen, Benny Fransen, Kjell Jensen. Hansen, Olsen. Ja, vad heter de två andra? Oh ja, fan, jag tänkte ju att alla heter Olsen. De är ju inte sysken, de är ju inte familj, de är bara vänner. Egon heter Olsen, Kjell heter Byring, Benny Karev. Jag heter Benny Fransen. Egon och Kjell vet jag inte. Egon men, Olsen. Och så kunde jag glömma alltså vad I all världen. Det är Egon Olsen. Självklart. Benny McManny. Och så är det Kjell Bjell. Egon Jan Olsen, Kjell Kjellstrup Arnesen och Benny Børg. Egon Olsen, Benny Fransen, Kjell Jensen.